Hyssandull kokar kittelen full. Det kommer tre vandringsmän på vägen. Den ene han var halt, den andra han var blind, den tredje var... Ja? Jag tror han har somnat nu. Godnatt Albin, vi ringer imorgon igen. Även sjuka barn behöver sin familj. Hjälp Ronald McDonald Barnfond och Barncancerfonden att bygga ett nytt hus vid Akademiska sjukhuset i Uppsala. Smsa ordet hus till 72 900 och ge 50 kronor. Tack! Och om katten Karlsson inte ändrat sig så går han och den lilla husmusen Harry fortfarande sida vid sida på sina promenader genom skogen. Och lever lyckliga i alla sina dagar. Så. Pappa. Ja. Lägg inte på. Även sjuka barn behöver sin familj. Hjälp Ronald McDonald Barnfond och Barncancerfonden att bygga ett nytt hus vid Akademiska sjukhuset i Uppsala. Smsa ordet hus till 72 900 och ge 50 kronor. Tack. Ja, så brukar vi ju fiska. Med mask som vi grävde upp i komposten. Och så fick vi mörtar och abborrar som vi tog hem till katten. Ja, vad ska jag berätta mer? Du farmor. Ja? Kommer du lägga på nu? Även sjuka barn behöver sin familj. Hjälp Ronald McDonald Barnfond och Barncancerfonden att bygga ett nytt hus vid Akademiska sjukhuset i Uppsala. Smsa ordet hus till 72 900 och ge 50 kronor. Tack!